och välkomna till Miss Mustard Seeds Milk Paint Workshop nivå 1. Idag tänkte jag att jag ska lära er grunderna för hur man målar med Miss Mustard Seeds Milk Paint. Ni har kanske läst lite grann om den, så då vet jag att den kommer i pulverform. Jag ska visa och gå igenom hur man blandar färgen för att kunna måla, och jag kommer gå igenom vilka produkter som finns, vilka färger som finns och vilka effekter man kan få fram. En del utav effekterna man kan få fram i alla fall. Det första nu då är att se till så att du har allting du behöver ha. Det blir lite småtråkigt annars. Vi kommer gå igenom 4 olika effekter idag. Och till det så behöver du alltså... Det första är färg då. Du behöver ha färgpulver. Någonting att vispa med, antingen om du väljer att ta en liten mjölkvisp eller en... Ja, det finns lite olika. Man kan blanda med en vanlig pensel eller en gaffelsked, lite vad som helst. Någonting att blanda färgen i. Jag brukar faktiskt föredra att blanda dem i små engångsmuggar. Enkelt, och jag slipper diska dem sen. Du behöver ha ljummet vatten för att blanda färger med. Du behöver ha en hårtork. Kommer se vad du behöver den till sedan. Jättefint sandpapper. Pensel såklart. Du behöver ha en av oljorna, antingen tung oil eller hemp oil. I det här fallet väljer jag hemp oil. Luddfria trasor. En eller 2 vaxer. Jag brukar föredra både en klarvax och en med pigment i, så man kan prova det. En vaxpuck. Och någonting att måla på. Väldigt enkelt är små brädlappar. Det kommer inte göra någonting om man gör fel på dem eller om man blir missnöjd med dem, och man kan liksom experimentera väldigt mycket. Vi kommer gå igenom 4 olika tekniker idag, och därför behövs det 2 olika färger i alla fall. Det är liksom, vi kommer jobba lite i olika färglager, så 2 olika färger och 4 olika prylar att måla på. 4 brädbitar har jag tagit. Ja. Vad är då milk paint för någonting? Ja, det är en målarfärg. Det som jag tycker är så bra med milk paint är att den är helt och hållet naturlig. Den kommer i pulverform i en sån här liten påse. Och man blandar den jätteenkelt med ljummet vatten. Har man för varmt eller för kallt vatten så kan de här pigmenten då ha svårt att lösa sig i vattnet. Och det kan bli en väldigt konig färg, och färgerna kanske inte blandar sig helt och hållet. Så fingervarmt vatten. Det här pulvret innehåller bara 5 ingredienser. Det är kalk, det är lera, krita, det är kasin, alltså mjölkpulver, och naturliga pigment. Man blandar det alltid med lika delar, pulver och vatten. Så har man en matsked pulver, så har man en matsked vatten. Det finns en till komponent som man kan blanda i, och det är bonding agent. Det är alltså ett bindningsmedel som man kan blanda i sin färgmix för att den ska fästa mycket bättre på alla möjliga ytor. Blandar du i den här så fäster den utan problem på metall, på trä då såklart, på glas, man kan måla på sten och man kan måla lite allt möjligt. Plus att om du har en redan målad möbel så slipper du slipa ner all färg, och man slipper omfattande förarbete och sådär. Så. Och har man i bonding agent, eller bindningsmedlet då, så ska man ha lika delar av allting. Alltså en del vatten, en del pulver och en del bindningsmedel. Jätteenkelt att komma ihåg. Man ska alltså ha lika delar av allting. En annan bra grej med milk paint är att den torkar väldigt fort. 20-30 minuter, sen är färgen torr. Den är lite tunnare än vad vanlig färg är. Snickerifärg till exempel, eller en chalk paint. Jag brukar tänka någonstans mellan mjölk och filmjölk i konsistens. Och som med alla kalk- och kritfärger så behöver man försegla färgen efter att man har målat. Och till det så har Miss Mustard Seeds Milk Paint serien lite olika alternativ.
Det finns 3 stycken olika vaxer. Det är ett transparent vax och sen finns det 2 stycken vaxer med pigment i. Ett som är vitt pigment och ett som är brunt eller antik brunsvart typ. Sen har vi Tough Coaten som är ett matt lack som man kan ha på. Jag brukar föreslå det här lacket till ytor som behöver vara väldigt, väldigt slithåliga. Till exempel köksbord eller någon arbetsyta av något slag. Då är den super. Sen har vi 2 stycken olika oljor. Det är en hempoil, ren hampolja som man kan försegla färgen med, och det är en tongue oil som är för utomhusbruk. Och de här olika förseglingsalternativen då ger lite olika resultat som ni kan se på den här brädan. Hela den här brädan är målad i färgen Kitchen Scale. Så först har jag alltså målat hela den här brädan med en och samma färg. Här längst ut har jag inte förseglat den alls. Vad som händer om man inte förseglar färgen är att den kan pudra av sig, till exempel om man målar en stol. Så om man sätter sig där så kan man liksom bli missfärgad i gumpen. Och den blir inte lika hållbar. Nästa ruta här har jag förseglat med hempoil. Det är alltså inomhusoljan. Tongue oilen blir snarlik. Så det här är liksom resultatet av oljan. Den drar fram lite djup i färgen och den gör, färgen blir något mörkare. Transparent vax är det närmsta man kan komma utan att försegla färgen. De är väldigt lika. Här borta har vi de 2 pigmenterade vaxerna. Här har vi antikvaxet som är det svartbruna vaxet, och här har vi det vita vaxet. De här 2 är superfina om man har lite struktur liksom, som ni ser på den här brädan. Det går liksom in här så att vaxet kommer lägga sig här och ge lite extra effekt. Så ser det ut. Sen nu då tänker jag att jag ska gå igenom lite vad vi ska göra på den här workshopen idag. Nummer 1 då är att mixa färg. Du ska lära dig att blanda färgen korrekt. Därefter kommer vi måla en bräda med den här färgen då såklart. Och den brädan ska vi bara måla slätt och fint. Och vi kommer måla halva brädan försegla halva brädan med hempoil, och så ska vi försegla halva brädan med vaxet. Så att ni har liksom ett exempel sedan på hur det ser ut. På bräda nummer 2 så ska vi använda vaxpucken. Det är en puck med hårt vax som man använder när man vill få fram olika färglager. Vi kommer jobba med 2 lager färg. 2 olika färger alltså. Så det man gör då är att man grundar hela brädan med en färg, en bottenfärg då, som man vill ha, som man vill att ska komma fram i slitningarna sedan då. Därefter så drar vi med vaxpucken på de ställen vi vill få fram den underliggande färgen. Och efter det så kommer vi måla en toppfärg. Med hjälp av vaxpucken så kan man jätteenkelt få fram olika färglager utan att riskera att komma ner till det laget man började måla på, alltså ursprungsfärgen. Till exempel på en sån här, som jag tycker, väldigt tråkig yta. Så använder man ingenting emellan 2 färglager så är det väldigt lätt att man slipar ända ner till det här träet. Vaxpucken hjälper oss att inte göra det. Därefter, på bräda nummer 3, så kommer vi göra en så kallad hempoil resist. Det innebär också att vi jobbar i flera färglager, i det här fallet 2. Men man kan köra på med hur många färger man vill. Jag har gjort upp till 7 olika färger tror jag på en. Men man kan fortsätta hur länge som helst. Både med vaxpuck och med hempoil. Det vi kommer göra på den här nu är att vi målar den i en grundfärg igen. Därefter, istället för att ha på vaxpucken, så kommer vi ha på olja mellan färglagerna. Då kommer vi framkalla en så kallad shipping. Och det är det jag tror att milkpainten
är mest känd för. För att få fram den här lite råa, flagande effekten som man ofta ser på väldigt gamla möbler. Det är väldigt svårt att få till den här effekten med någon annan färg. Jag har försökt. Men efter oljan i alla fall så kommer vi ha på ett topplager med färg igen. Och då kommer man ganska omgående se liksom hur den toppfärgen liksom flyter undan. Och börjar flaga. Sen då till sist med planka 4 så ska vi göra någonting som är jättekul. Det är då vi ska använda oss av hårfönen. Vi ska nämligen framkalla en sprucken effekt. Alltså att färgen spricker. Och då tror jag att man ska ha i bakhuvudet att man behöver ha ett pigmenterat vax i alla fall för att få framhäva den här effekten lite bättre. För det vi kommer göra är att snabbtorka färgen, vilket kommer ge en reaktion som gör att färgen spricker lite. Så målar du med en ljus färg så rekommenderar jag att du tar på antikvaxet. Och målar du med en mörk färg så rekommenderar jag att du tar på det vita vaxet. Är du redo? Då kör vi! Nu då, hur blandar man då färgen? Du behöver färgpulver och du behöver ljummet vatten. Och någonting att blanda färgen i. Jag brukar alltid använda ungefär matsked smått. Jag tycker att det är lagom. Och då börjar jag alltid med vattnet. Jag tycker att det är fördelaktigt för att då hamnar inte pulvret ner i botten. Och jag kan enkelt få upp det som lägger sig i kanter och sådär. Jag har tagit en skopa med vatten. Och då tar jag även en skopa med färgpulver. Vidare brukar jag föredra att blanda med en liten visp där. Och då är det bara att blanda runt i färgen. Och jag ser till så att jag blandar omkring så att det inte ligger några färgpigment och sölar omkring här nere nu. Det man behöver tänka på är om man ska måla en hel möbel nu. Det är att man blandar omkring det här under tiden man målar också. Fördelaktigt är om man nu skulle låta den här stå nu i 15 minuter ungefär. Så att alla pigmenten liksom hinner lösa upp sig och dra till sig. När man sedan kommer tillbaka då så behöver man blanda omkring igen. För det som händer när färgen står så här, det är att pigmenten faller liksom ner i botten. Och de behöver man alltså vispa upp igen. Konsistensen nu är väldigt lös. Den är väldigt rinnig, men den täcker väldigt bra ändå. Ni kommer märka det. Eftersom att jag kommer måla på trären yta så behöver jag inte ha något bindningsmedel här i. Vi kör det en gång till. En kopp. En skopa vatten. Och en skopa färg. Nu när vi har blandat färgerna då, så är vi redo att börja måla. Då tar jag min första bräda här. En
en pensel såklart. Och jag börjar med min kitchen scale. Första brädan ska vi bara måla slätt och jämnt. Och du kommer märka vilken fin och härlig len yta det blir utav Milk Paint. Som du säkert har märkt så är Milk Paint ganska tunn i konsistensen. Men den täcker hur bra som helst ändå. Så det vi gör nu är att vi målar täckande på första brädan. Nu kan vi lägga undan den här brädan för nu ska den få torka. Och nu kommer du också märka hur snabbt den här torkar. Det här är alltså bara ett enda lager med färg och den är heltäckande. Medan första brädan ligger och torkar så tänker jag att jag ska grunda mina 2 andra brädor. Då har jag ju 2 stycken färdiga här som har fått stå och dra en stund. Och det är då man märker om man behöver ha lite mer i. Eller lite mer vatten i. Den här blandningen har blivit lite tjock nu. Ser att den är lite trögflytande och då kan jag bara hälla i lite mer vatten. Ta bara ett par droppar till att börja med. För det är väldigt lätt att blanda i för mycket vatten. Jag har 3 droppar och färgen blev kanon. Så jag börjar att måla ena med arabesk. Färgen kan ibland kännas lite konig och då beror det på att pigmenten inte har löst upp sig riktigt. Man har liksom inte fått till blandningen ordentligt. Oftast så går det att jobba in lite grann. Så att man jobbar fram och tillbaka och trycker ut pigmenten på det man målar. Så där då. Nu när den här första brädan har torkat så kan du känna på ytan och då känns den ganska grynig, sträv liksom. Vilket jag kan tycka är ganska charmigt. Men tar vi ett jättefint sandpapper. Rekommenderar nummer 500 eller grovhet 500, men det går bra vilket som. Känn ordentligt så att du kommer ihåg hur den här ytan känns. Och sen tar du bara ditt sandpapper och jättelätt. Tryck inte ingenting utan du drar bara ett par gånger. Och så känner du på ytan igen. Jättelen och fin. Och alla de här små gryniga kornen liksom. De försvinner bara man tar jättefint med sandpapper. Sen kan man finjustera lite om man har missat lite grann. Nu då till nästa steg. Nu har vi grundmålat den här brädan. Det här är den absoluta grunden till att måla med Miss Mustard Seeds Milk Paint. Nu föreslår jag att du plockar fram hemp oil, klarvax och en luddfri liten trasa. Jag brukar klippa sönder gamla lakansbitar och använda. Jag tycker att det är klart enklast. Och nu vill jag att du på halva brädan förseglar färgen med hemp oil och halva brädan förseglar med klarvax. Då gör vi det, tycker jag. Och när jag förseglar med vax och sådär, eller olja också i sig, så brukar jag bara använda den här trasan och liksom gnugga ut det så här. Blir det för mycket så ta
lite klumpigt och sådär, så ta bara en torr sida på trasan och torka bort det. Nu har färgen blivit mycket mörkare. Det kommer ge med sig allt eftersom det här kommer torka nu. Och då kan vi även köra på, ta en torr hörna på din trasa och häll på ett par droppar sådär. Och så smetar du bara ut den här oljan sedan. Nu blev det inte tillräckligt, så då tar jag bara 2 droppar till. Och så att jag får olja på hela det här biten som är målad nu. Kommer din bräda se ut så här. Och man ser ingen större skillnad. Däremot när det här torkar som sagt så kommer biten där du har haft det transparenta vaxet att tonas ut och bli något ljusare. Medan det här kommer vara kvar ganska mycket. När man förseglar någonting med oljan så ska man tänka på att gå tillbaks 20-30 minuter senare och torka bort överflödet. Gör man inte det så händer ingenting, men det kan ta väldigt lång tid för oljan att verkligen gå in och torka. Det är det enda. Nu bör du alltså ha fått en bräda som ser ut så här. Då ska vi gå över till bräda nummer 2. Om du vill, du måste inte, men kan dra ett par vändor med sandpapper på den här också. För att jämna till och få den här superrena ytan. Det vi ska göra nu är att ta våran vaxpuck då och dra längs med kanterna. Man kan dra mycket, man kan dra mindre. Det den här gör nu är att den kommer göra så att färgen inte fäster lika bra där man har dragit den här. Man kan se att det blir lite glansigt där man har dragit den. Jag brukar köra på ganska hårt med den här för att underlätta. För nu vill jag ju verkligen inte att själva träet ska komma fram. Och då tar jag fram färgen som jag har valt att ska vara toppfärg. Då har den här färgen fått stå ytterligare en liten stund så att den har blivit ganska tjock igen. Då drar jag ett par droppar sådär. Och så blandar jag omkring ytterligare. Tar min pensel. Och så är det bara att måla ett topplock med färg här på nu. Och nu får det här stå och torka igen då. Nu när den här färgen har torkat så tar vi det fina sandpappret igen och bara jätteenkelt fram och tillbaka. Behöver inte trycka med sandpappret, det är bara att... Då ser ni att det rosa kommer fram jättefint här. Och nu då kan du se att du har fått en jättemjuk och fin yta och en jättemjuk och fin slitning. Och igen nu då, den här brädan behöver också förseglas. Och då kan du faktiskt dela den på hälften
eller 3 om du har fler alternativ. Men så kan du faktiskt ha transparent vax eller olja på ena då och ett pigmenterat vax på andra sidan. Och då tar jag igen en liten sån här. Och så den här gången häller jag lite grann på min trasa då. Och så knuggar jag in det här lite grann över. Sådär. Och sen kan jag faktiskt viker ihop den här lite grann, så tar jag en torr del av den här lilla trasan. Och så använder jag mig av antikvaxen här på nästa del. På resten av brädan. Då doppar jag den bara lite. Det syns väldigt tydligt vad som är antikvax, för det här är liksom en brun sörja då. Och då brukar jag vara ganska noga med att få ner det ordentligt i de här små hålen här. Det kommer ganska rikligt i de hörnerna. Och sen så drar jag över. Så geggar jag runt det lite grann. Och sen tar jag och viker bort den här också. Så att jag får ytterligare en torr sida igen då. Och sen jämnar jag till det med den torra sidan. Nu då kommer en liten bonus. Innan det här nu har torkat, om jag tycker att det har blivit för mörkt här, då kan man ta jag en torr bit igen. Då kan jag ta klarvax på här nu. På min trasa. Och sen kan jag gå tillbaks här nu och liksom sudda ut en del av vaxet. Så att jag ljusar upp det ytterligare igen. Sådär, nu är jag ganska nöjd med min bräda nummer 2. Då är den färdig och mitt resultat ser ut så här. Nu med det gjort, våra 2 första steg är färdiga. Nu ska vi ge oss på det man brukar kalla hemp oil resist. Vi ska alltså ta fram oljan. Vi ska ha hemp oil på. Vi kommer framkalla så kallad chipping, alltså att färgen inte fäster alls utan den börjar flaga. Det kan bli riktigt läckert. Det är, som jag nämnde innan, förmodligen det som milk painten är framförallt mest eftertraktad för att få det här grova, väldigt slitna utseendet. Och utefter vad jag har experimenterat mig fram så är det väldigt svårt att få fram detta med andra färger. Och då finns det lite olika sätt att göra det på. På den här översta har jag haft på väldigt mycket olja mellan lagerna och här har jag haft mindre olja mellan lagerna. Så ju mer olja man har, desto mer kommer toppfärgen släppa, alltså inte fästa på själva brädan. Och ju mindre olja man har på, desto mer kommer färgen att fästa. Det vi gör nu då är att vi tar fram planka nummer 3 som vi har grundat redan med färg. Jag valde i det här fallet linnen. Vi kan finslipa den lite grann, bara dra jätteenkelt igen med sandpapper. Sådär. Och det vi behöver ha nu då är en toppfärg och jag får hälla i lite mer vatten i min mix här. Nu har den stått en stund. Och så blandar jag runt helt enkelt.
så tar jag mitt pensel som jag har målat med rosa. Nu då så häller jag, som jag sa, ju mer olja desto sämre kommer toppfärgen fästa, ju mindre olja desto bättre kommer toppfärgen fästa. Så jag rekommenderar att ta mycket, eller mer olja i alla fall, på ena sidan och mindre på andra. Det jag gör då är att jag häller ett par droppar här på ena sidan. Jag tar en liten trasa. Så här ser det ut. Och så geggar jag runt så det blir ganska tjockt här. Lite ganska slarvigt också. Och sen tar jag ganska tunt med olja på nästa sida här. Sådär. Innan den här oljan hinner torka nu så går jag på och målar med toppfärgen. Det man behöver tänka på här nu då är att inte jobba in färgen för mycket. Så istället för att jobba med penseln fram och tillbaks så börja i ena änden och dra hela vägen. Nu blev det lite där så då kan jag vända på penseln och dra det en gång till. Dra och dra. Oj. Ja, väldigt lite färg här, det är bara för det. Och så gör vi samma sak här uppe. Vi drar en gång. Nu är min bräda väldigt blöt här, men den ser ut så här i alla fall. Och jag kan redan ana här, där jag har haft väldigt mycket olja på, att färgen redan har liksom börjat flyta iväg och flyta ut. Här kan du se att den har börjat flyta iväg. Men nu, innan jag kletar ihjäl mig på den här blöta färgen här, så ska jag lägga den här för att torka. Nu är det då dags att börja slipa på den här. Och nu ska du kunna se hur färgen har släppt på vissa ställen. Den bör ha släppt mer där du har haft mer olja på och mindre där du har haft mindre olja på. Så, då är det egentligen bara att putta av de här flagorna egentligen. Eller så kan du ta hjälp av ett sandpapper också. Det roliga med det här är att man kan aldrig ha hel kontroll på var eller hur mycket egentligen som det ska chippa. Det enda man kan reglera är att det chippar mer med mer olja mellan färglagarna och mindre med mindre olja mellan färglagarna. Men man kan ändå aldrig veta säkert. Jag har målat massa grejer som jag har trott att nu kommer jag få jättemycket chipping på detta. Men har knappt blivit någonting alls. Och precis tvärtom, även om jag har haft i bindningsmedel så kan det vara en sån sorts olja på möbeln sedan tidigare så att färgen helt enkelt inte vill fästa ändå. Man brukar ju säga det lite grann att släpp kontrollen, måla med milk paint. Och det är jättekul. Men jag fortsätter slipa bort det här nu då. Så varje workshop och varje gång man gör detta så får man olika resultat. Det är faktiskt jättekul. Och det blir faktiskt lika fint varje gång ändå oavsett. Så. Så här ser min bräda ut just nu. Och då tänker jag faktiskt att jag ska försegla den här med bara hempfoil. Och då tar jag en liten trasa. Och så häller jag lite olja över den här. Och så bara gnuggar jag in det. Och återigen nu då, 20-30 minuter efter att du har oljat in en möbel eller vad det nu är för någonting du målar. Så gå tillbaks och torka bort överflödet, annars så kan det ta jättelång tid för att torka. Ta en liten droppe till.
är inte slut än. Vi har nämligen en planka kvar som vi fortfarande inte har gjort någonting med. Och det är nu som vi ska ha hårfönen nära till hands. Hårfönen nu har jag ställt in så att den är på varmaste och vi kommer köra på fullt fräs med den sedan. Nu gäller det att vara lite snabb eftersom att milkpaint torkar så himla fort. Och vi vill inte att färgen ska börja torka innan vi börjar snabbtorka den med hårfönen. Att tänka på är om du är ute och målar i solsken eller sådär, eller om det är väldigt varmt någonstans, så kan färgen börja torka för fort och då kan man få till den här effekten. Oönskat eller önskat, det kan bli så. Så. Till det här tar jag min kitchen scale som har fått stå och dra sig lite grann. Man kan med fördel ha lite tjockare färg när man gör det här. Och sen också så kan jag visa att även här får man mer effekt om man har tjockt lager på. Här har jag målat med French enamel och jag har haft ett väldigt tjockt. Då får jag liksom ett litet läderaktigt utseende på det. Och sen har jag målat med ett tunnare lager. Och då får man lite finare, lite slätare yta liksom. Så, det är vad vi ska göra nu. Jag har hårfönen redo. Jag har lite tjockare färg här redo. Då tar jag ganska mycket på min pensel här. Och så ska jag bara måla på det här. Jag har väldigt lite färg kvar här. Men jag drar jag bara ut det och jobbar in det snabbt för i år. Så kommer det här räcka ändå. Gör gärna likadant med det här. Att här i den här sidan så tar jag tunnare med färg på. Och sen lämnar jag ur alla sista i min kopp och lägger på lite extra här borta. Så jag får tjockare färg här. Nu innan färgen torkar så drar jag med en gång på med min hårfön. Sådär. När jag torkar på det här viset så är jag ganska noga med att jag håller hårfönen en längre stund och torkar den liksom långsamt istället för att hålla på fram och tillbaka jättesnabbt. Över den här. Men nu är det här torrt i alla fall. Det här slipar jag inte någonting på för då är ju faktiskt risken att man råkar slipa bort det helt enkelt. Och eftersom att jag tog en relativt mörk färg på så har jag valt att jag ska försegla färgen med det vita vaxet. Så jag tar en trasa igen. Tar en del vax. Och om det här nu inte är helt torrt så kommer jag kleta runt färgen. Men jag underlättar om jag inte trycker så himla hårt med den här vaxtrasan liksom. Lite till för jag vill ha ganska mycket i den här. Jag tycker att det är väldigt snyggt när man får in ganska mycket vax i de här mönstren som är på möbeln eller ja, i det här fallet brädan då. Lite i den här också. Sådär, och så drar jag ut det så att jag får vax över hela biten. Sådär. Nu när den här är täckt med vax, jag viker till så att jag får en torr sida och så drar jag bort överflödet här. Nu hade jag på väldigt mycket vax, men jag tycker faktiskt att jag gillar vax. Så jag vill ha på ganska mycket vax.
går, det kan jag faktiskt visa på en gång också, att även på detta så går det jättebra att ta klarvax igen efteråt då. Sådär, och liksom sudda. Suddar man på det här viset så stannar ju det vita vaxet kvar i alla de här mönstren. Men jag får mer utav kitchen stil liksom uppe på. Och nu hoppas jag såklart att du är nöjd med den här workshopen, att du fick ut det du hade tänkt dig få ut av det här, att du lärde dig någonting och fick prova på att måla med färgen. Det är alltid lite skillnad att titta på en workshop så här emot att gå på plats där man liksom kan ställa frågor och allt sånt där. Men jag finns tillgänglig på Facebook och e-mail och lite sådär, så att det är bara att höra av sig om det är några frågor eller ja, om det är några frågetecken eller annat. Det finns mängder av inspirationsgrupper på Facebook. Jag har faktiskt en egen sådan där man mer än gärna får dela med sig till andra med vad man skapar själv hemma. Vad man har målat och vad man har byggt eller vad man nu har gjort för någonting. Jag hoppas att du vill titta på mina andra videos så småningom. Mina andra workshops också kanske. Det tar aldrig stopp med hur mycket man kan lära sig. Jag själv målar varje dag i veckan nästan och jag lär mig någonting nytt varje dag. Liksom kommer på, om man gör något misstag så bara, ja men det här blir ju rätt schysst ändå liksom. Och, ja. I alla fall, vi ses och vi hörs och glöm inte att följa min kanal för att inte missa alla mina gratisvideos. Mängder av tips och tricks, jag bygger lite här och var och jag hittar på det som jag tycker är kul. Ha det bra!